God kväll. Ja, nej, det är fläckigt. Hittar ni något gott eller? Nej. Men vad fan, har ni sett Carl Flink? Nej, han har inte sett han sen vi snackade. Nej. Just det. Ja, vi skulle börja prata med honom. Vem är det som är här borta då? En gammal... Hallå, vem är du? Högt på bifällen vid Yellow Jack ungefär. Va? Ja, från Per och en utfang längre ut. Gammal vän? Fortfarande i gris i det södra området där. Så det är nog inte biljakt. Kan ni ta av er maskerna? Kom och bifuga en bil. Nej. Boxenhet återvänder mot Grifty. Ja, alltså vi kan göra på det enkla sättet eller på det svåra sättet. Säger. Ja, att ni tar av er maskerna så jag kan se vilka ni är. Varför skulle du vilja göra det för? Ja, för att vi letar efter Carl. Men det är ju lite intressant. Varför kommer du till oss och frågar om Carl? Då borde du ha koll på vilka vi är. Testa att ringa honom. Ja, jag kan prova. Då ta av sig maskerna. Vi ligger i pejen då. Ja, jag ska se. Nej, men alltså, vart är han då? Jag vet inte, jag har sagt till det. Han är iväg och knullar. Och ibland är det en del och festar. Det är fan inte jag. Iväg och knullar. Och sen var han i Danmark och på att supa som fanen. Hallå där. Varför? Vad i helvete? Oh shit, vad händer den? Skott. Ja, jagar den där motorcykeln. Vad fan. Det var inte så jävla bra. Aha. Pratar du med oss om det? Var det din som sköt eller? Nej, det var det inte. Är ni oskadda? Ja, vi är lugnarna. Ja, just det. Helvete. Ja, ring om ni ser han. Är vi på den där motorcykeln, kom? Nej, inga visar. Okej, fortsätt triangulera den jäveln. Jag måste kontrollera mitt fordon, Lasse. Jag vet inte vart skottet hamnar. Han siktar på tanklocket på min bil. Ja, från Per Ny 3, fjällarna Carl Flink. Fortfarande grejs i norra området höjd med bensinmacken där. Ja, de jag träffade där var Sven Aronsson. De övriga två vet jag inte. Men misstänker att Carl skulle kunna ha varit en av dem där. Okej, Larsson tillbaka nu. Position. Box enhet 10 sekunder från backen uppe vid norra Grytid. Ja, personen, det är motorcykel, vit t-shirt, svart väst, maskerad med bandana. Personen är beväpnad med ett vapen, han sköt min bil. Senaste position var ju Gripsid, macken där va, strax ovanför, cirka 100 meter på samma väg. Ja, men de andra enheter reagerade ju inte. Det är svårt att ingripa sådär själv, för de andra vet inte vad de gör, de kom dit sent. Ja, ser vi den här motorcykelkillen då ska vi stanna han, men det är dragna vapen som gäller alltså. Jag var beredd på att Juka skulle bli medvetslös. Vi misstänker två individer på motorcykel som befinner sig vid Knivsta korsningen just nu. De försöker tillgripa sig en bil. Vi håller koll på avståndare. Kom. Det är taget. Jag skulle ingripa med vad ni. Ja, vi är två mot två. Ingrep. Ni är ju för fan, ni är beväpnade. Ni är ju fan poliser. Var tungt beväpnade. Kom. Nej, pistol på en. Alltså. Ja, vi ansluter. Herregud. Det är bara fint, Mats. Jag lägger med dig. Okej, börja fortsätta triangulering på den där Carl. Förbindelse bra. Arbet 5, du behövs i Sandy och Grapeseed motorcykel.
stryk det jag inte. Det var Sven och Frank där. Ja, försökte de sno en bil? Nej, det var fel av mig. Det var inte så de försökte. Ja, det har tagit. Ja. Nöjd chef Carl Flink, cirka 200 meter från macken Grapeseed utgående väl. Ja, vi behöver dina alltså kartor i samband när du får upp de positionerna. Det är lättare för oss. Då har han dragit kvar sen någonstans. Datastrull, fan vad segt. Ja, vid Ligo. I samband. Pejen. Lägg upp bildhelvetterna i samband på trianguleringen. Ja, jag har ingen MC, jag kommer känns det. Ja, det. Per finns på MC om Per Andersson vill ta trianguleringen, Kim. Jag är bättre ut på vägarna. Jag visste att han inte skulle vilja det. Ja, det är en ny Ado alltså. Bock, ni har inte sett någonting intressant där, kom. Inget intressant just nu. Ska kolla en lada som finns här uppe och se nära trianguleringen. Så vi sökte upp längs med motorvägen. Vi såg ingenting som passerade södgående. Så att det är någonstans här i kroken. Ja. Sök inne på gårdarna och det. Savestra på ingång. Vi lägger stopp och kontroll på den. Sentinel där. Jag får lite uppdatering om vad det handlar om hela grejen. Ärende 569, han ska gripas. Carl Flink, sannolika skäl misstänkt för människorov den 7 mars. Han misstänks vara beväpnad nu om det är han vi har träff på här. Vi tror det kom. Uppfattat. Vad hade du tagit Mila? Hade du frågat Mila och hade du tagit 15 Carl minuter? Carl Flink, vetskående från Grapeseed. Kom om bil sambandet. Repetera. Det rör sig vettgående från Grapeseed, små i vägarna. Är det norr om sjön där, Carl? Stämmer. Det är att Larsson försöker genomskjuta vid Knipa korsningen här. Bild ligger framme. Ja, Pankvar kommer från Grapeseed. Bocka ansluter via Grapeseed med. Per rör sig mot Stab City ifall han tar vägen vid sjön. Vit tröja, svart väst av något slag, bandana. De är överens med scenen, men. Östergående in mot Sandy City. Ja, då är det troligtvis han. Glidarhoj. Korrekt. Personen misstänks vara beväpnad, så att det är bara slita av hojen och gripa honom om du får läge. Uppfattat. Jag skulle vara beredd med pistolen, vad var det du? Från Per, nöjd tvist. Stanna positionen som är anger av det. Let's
Jagar ni personen, frågas. Per, har du visuell med personen, Carl? Per från Per kväll. Marcus från Parkvall. Hallå, är det någon som hör mig på radion? Kom. Är det inte dött eller? Ja, min Teamspeak är fan... Blir utkastad i Teamspeak. What the fuck alltså? Är du också galen idag? What the fuck, superkakan? Din jäkla dåre alltså. 10 giftade jäkla subs alltså. What the fuck. Hur fan vad sjuka ni är alltså. Fredagsfeelingen är här. Era jävla dårar. Tack som fan för dina 10 giftade subs, min vän alltså. Tack som fan alltså. Ja, ni är... Ni är helt... Ni är fan galna alltså. Tack som fan är den. Jag hoppas att du har en riktigt jävla bra fredag. Välkommen in alltså. Tack som fan igen för din sjuka sport. Thank you very much. Det verkar som att Teamspeak kastar ut folk alltså. Vad fan gör han? Vad gör han? Det är vanligast sirener. Jag vet inte vad han håller på med. Den här pillan. Nej, det jag har gjort är att jag har dragit upp Post FX på max. Då får man så fina sirener. What? Alltså, vad håller Per på med? Är någon som har kontakt på radio? Ja, men han breakcheckade i mig liksom. Men Teamspeak är nere, så det går inte att göra så mycket. Ja, om de griper honom så kommer vi inte kunna ta honom då, liksom. Där fastnade han.
Den där funkar inte. Känns lite så här. Jag släpper han, gör jag. Det var... Hunnit ut på rullarna. Parkvärn. Och Sten och Evelina i Järnojakten nu. Ja, vi kommer lyfta en hoet och försöka söka oss där nu, se om vi hittar något där. Ja, det har tagit. Det är hur jävla dött som helst. Senast jag hade Carl Fling så var han i City, kom. Och det fattar vi, söker mot hållet. Civilpoliskepsen, nej. Fan. Det känns inte som fredag, jag tycker det känns jättemycket som fredag. Why don't you feel like it's Friday? Vi tar City som startpunkt. Det är taget, kanske. Så försöker vi sätta nästa ledig assistent på triangulering vid instampling. Ja. Ja, jag kommer köpa skåd sen när det är på rea. Det är det alltså. Klarar anatomi och fysiologitentan. Fan, grattis. Fan vad skönt. Det är så här... Är det läkare eller sjuksköterska eller vad? Undersköterska, vad pluggar du? Har vi någon ungefärlig plats i City eller bara kolla allmänskap? Fett att klara två tentor på samma dag, bara tjuff! Idrottslärare! Ja, när du la upp det sådär så bara fan, du jävlar, är det läkare här? Fan, idrottslärare är fan... Alltså det verkar typ så här. Jag vet att asmånga i min klass när jag var ung, de var så här, idrottslärare måste vara det softaste jävla jobbet man kan ha liksom. Man underskattar nog hur och kul liksom så här. Man underskattar nog hur mycket utbildning det egentligen ligger bakom typ alla lärarutbildningar alltså. Det är asfett. Ja. Jag har pluggat lite universitet, jag läst lite juridik. Pluggat en del språkvetenskap, lite strökurser, sen så har jag pluggat 2 år yrkeshögskola marknadsföring. Ett jävligt bra program ändå, måste jag säga. Jag har fått ett asbra jobb efter en sån yrkeshögskola, så att jag kan säga så här, är man inte helt akademiskt lag men ändå vill jobba med något nischat, sök någon så här yrkeshögskoleutbildning, för att det är asnice utbildning, fett praktisk, hands on. Och de är verkligen så här svinbra på att hjälpa en att få jobb oftast. Och det är oftast väldigt, väldigt bra jobb alltså. Jag hade bättre ingångslön än många som har pluggat marknadsföring på universitet har. Efter yrkeshögskola. För att jag kunde få en sån nischad grej. Triangulering alltså. På Carl Flink, parkeringen i Sandy. Ja. Parkeringsgaraget där. Taget. Parkvall åker till Sandy. Box enhet ansluter till Sandy om ungefär 2 minuter. Och att det rör sig mot platsen. Ja, alltså det lärarutbildningen är ju så.
på webbutvecklingen. Ny triangulering, fortfarande samma plats. Fick direkt efter examen och skrev. Ja, exakt. Alltså det är precis det där alltså. Och jag tror liksom så här, gör man några år innan det där, byter jobb några gånger, så kan du få upp lönen lätt i typ 45 i vissa fall, i vissa städer. Om du inte redan har det alltså. Men grejen, man behöver ju ha erfarenhet och så. Vi såg det på juridik, var det roligaste jag pluggat. Men helvete vad svårt det var i början, fattade ingenting. Men sen när man väl bara fattade det, jävlar vad kul det var. Så gillar man att nörda ner sig och tycker det är kul med liksom rätt och fel och motivera för sin sak, så är juridik typ det roligaste man kan läsa. Tycker jag i alla fall. Men jurister, då ska du jobba som jurist, då får du vara beredd på 40-60 timmars arbetsvecka. Det här liksom. Är visuellt något än så länge. Parkvän lämnar sig platsen. Har vi fler markenheter? Kom. Boxen är inte där om max 2 minuter, kom. Jaha. Ja, det kan man också bli. Men det kanske är en ganska tuff tillvaro. Okej. En man springer upp till fordonet som står ute på parkeringen. Två tre män. Personer. Ja. Vi har ett fordon här som lämnar. Tre personer i. Riktningsfråga. Rör sig västerut här. Route 60, eller ut mot route 68. Jag behöver backup alltså. Jag kommer inte kunna stanna med själv. Boxenheten flyger fast, rör sig västerut. Ja. Ja, Björka, de kan ju stanna och försöka beskjuta det där, så det låter oss hålla avstånd. Ja, jag håller avstånd här tills vi är fler. Jag rör sig nu fortsatt stödgående mot Knivsta korsning. Mot Motel Harmony. Nu kör vi, chatten! Nu kör vi! Ja, ni har oss på Polman där. Vi hoppar över till insatsen. Och testa. Samma. Fortsatt ödgående riktning Lafayette och Blanca. Får du inte upp någonting på bilen här? Kan vara stulen eller lånad. Skott avlossas. Jag håller lite mer avstånd där. De skjuter mot bilen. Hur ser det ut i enheter i inloppet City? Har vi spikmatta eller något? Ska kika här. Jag tar över till samband och kika om vi har fler radiobilar. Är det bara vi på det här? I nuläget, ja. Vart fan är resten av idioterna? Jag kikar. Ge mig någon nu. Tack för det. Nej, vi jagar den som ska få en bot sen. Vem är bilen bakom mig, kom? Och Evelina. Jag har tagit. Jag är med! Mormors man! Ja, det skjuts här. De kör genom garaget. Åker den? De svänger mot slackropen höger. De kliver ut. En har klivit ut. Kan bli skottlossning här. Kliver i och åker vidare. Extinct bock. Okej, jag har visat. Västergående vid slackropen. Tar upp mot stora vägen. Mitt emot Hertz AB.
var södergående. Fortsatt södergående riktning Arbetsförmedlingen. Ni har beställt där. Enheter tillkallas fort, de skriver tjänster. Endast Ella Widerberg på samband nu. Det är taget. Det är alltså skott mot bil och inte person som jag upplever det. Jag har fått lite träffar på... alltså, de sköt första gången på bensinlocket och sen... ner till bilen tyckte jag hörde en smäll. Vad har vi för folk som är bak, sa ni? Vilka är ni? Vad har ni för gradbeteckning? Och Velina Alperante. Kom. Det är taget. Det är inget annat än Sig Sauer i sådana här situationer. Jag hoppas att ni är med på att skjuta om det behövs. Det är taget där. Sjukan. Det är beviljat att bara skjuta sådana som skjuter på oss, va? Och det är passageraren längst bak som har vit tröja på sig. Det är taget. Skulle det vara så att de inte beskjuter i första hand, då är det bara att rikta vapen och ner på de har redan beskjutit oss. Så det riktar, jag ska säga, riktar de vapen mot er, då skjuter ni först. Det är taget. Behöver fler enheter än någon som kan blockera fram till. Okej, de skjuter ju. Ja, pass på nu. Ja, de kör i torget. Ja, östergående. Far över mot bergen. Mormorsman, alltså 5 giftade jävla subs. Jag får inte missa det, men jag sitter och... Jag är så jävla fokuserad. Ni som alltid ska gifta och subba när jag kör bil eller har förhör. Era jävla dårar. Tack som fan, mina vänner. Tar in höger efter tunneln här, västgående, in i någon parkeringsgränd här. Kommer köra under motorvägarna. Ja, visuell. Var beredd att kliva ur och skjuta om det behövs här. Fortsätter längs med kanalerna. Misstänker att de tar in i nästa lediga tunnel. Så var försiktig och köra in efter. Håll avstånd. De har stannat. De har stannat. Det är automatel från bilen. Automatel från bilen. Det är automatel från bilen också. Utöver vanlig skott. De fortsätter. De rör sig mot tunneln här. Kör in genom tunneln som har flera utlopp. Jag vill att ni fortsätter via kanalerna istället. Det är säkrare där nästan. Vi försöker få visuellt på dem genom tunnelmynningen här. Inte visuell här. Ja, vi håller det mest södra utloppet och håller koll om de kommer ut där. Ja. Annars har de tagit någon av de avvikarna. Jag är inte visuell med dem alls här inne. De har inte kommit längst söd... Jo, vi har visuellt södra mot hamnen här. I taget, jag gasar på lite där. Fortsätter på alltså, den här tågrälsen västgående som leder in mot södra sidan där av gettområdet. Kör de vidare på tågspåret så långt man kan? Ja, de fortsätter tågspåret. De stannar här i hamnområdet. Kör nu på norrgående in mot gettot här vid tortyrkammaren. På fortsätt spåret. På tågspåret där. Jajamän, har vi visuell, har vi visuell.
Bocka nu vänster. Kommer köra längs med gränderna vid kanalerna där. Fortsatt Västskåne. Tar in höger där radiobilen. Exakt. De slirar lite här i kanalerna. De har väldigt svårt att ta sig framåt. Visuellt. Jag stängde av mitt blåljus här för att vara mer diskret. Tar upp här. Vi går precis under motorvägen. Jag ser det visuellt. Jag vänder om. Stannar till, pass på. Jag tror de bara slirade till. De kör upp här istället. Ja, de kör under där. Fortsätter mot helikopterplatserna. Jag är med. De fortsätter motorvägen nu under rätt körsida nu. De fortsätter central här. Jajamän, vi har brutit upp där. Ja. Alltså, är det sjuka jäklar? Ja, vi har fortfarande man. Tack så fan för support. Tar av sjukhuset. Fortsätter längs med torget. Södergården. Ja. Tar in genom vita garaget här. Jag ser om de passerar ut. De passerar ut. Tar sedan höger. Stanna till. Pass på. Kollega, okej. Okay. Okej, vad jag kan se så är det föran också som är beväpnad. Har de kört? De kör nu. Tar höger. Efter garaget. Tar in i röda nu. Södergående. In i röda garaget. De kör på andra sidan. Jajamän, då tar höger, Västskåne. Tar in i vita garaget igen. Ja. Vi kollar om de stannar. De kör ut på andra sidan. De kör höger igen. Östskåne. Stanna kvar. De kör in igen. De kör in i röda garaget nu. Kör efter ni, jag stannar här. De har inte kommit ut i röda garaget ännu. De är i röda garaget. Vi hovrar på väldigt hög höjd för att se om de kommer ut vilken utgång här. De är någonstans i röda. Tycker jag hört gator och ovanvåningen ovanför någon bil som sladde till. Ja, vi försöker söka av. Så vi kommer ut nu samma ställe vid röda garaget i södergående riktning. Jajamän, ta höger. Kommer ut, västgående. Jag säker andra hållet. De passerar vita, kör ner nu mot Götet. Ta västgående mot Circle K-mackan. Ta norrgående mot gamla mekonomen. Enheten, ni kommer möta dem på den här korsningen. Pass på. Norrgående. Gående på Metallgatan. Norrgående. Akta. På vänster är grannen. Stannar till, pass på. Stannar. Passageraren kliver ur. Den vi misstänker är Carl Flink. Hoppar in igen. De kör. Du väljer på denna sida.
Söderborna. Varsågod. Fortsätt Södergående. Jag tar in i gamla Mekonomen-tunneln här, Västgående. Så får vi se om de. Ta höger till parkeringsregister. Och i tunneln ut mot Motellegatan. Och att återuttaget blir sölt. Fortsätter Östergående väldigt seg hastighet mot motellet. Hur ser du med enheten där? Jag är med. Bra. Ja, visuell. Är du okej? Ja, jag skulle bara hoppa ut och se om de skulle ingripa. Ja, fortsätt Östergående ovanför slackgroparna på motorvägen. Tar Östergående vid torget. Riktning polisstationen. Södergående. Mot skjutbanan. Svänger ner höger mot kloakerna. Kommer ut vid kloakerna och ta vänster. Ta Södergående. De fortsätter. De kör upp på torspåret. Ja, jag misstänker att de kör in i samma tunnel igen här, så pass på. Ja. En bil tar kanalerna istället. Vi tar samma igen här. Ja, de kör på här. Stannar. Aspirant, var beredd att kliva ut. Alltså vi måste besvara elden i de där lägena. Status. De har kört ner. Här. Vi ser dem. De kommer ut i kanalerna. Fortsätter köra. Det är grönt ljus och kör igenom. Vilket håll? Södergående tar nu höger närmaste upp vid nästa bro här. Nej förlåt. Rättelse. Norrgående. Vi har visat. Rör sig just nu östgående. Mot tatueringen. Vart är de? Är de uppe där till Dids eller? Ja, ungefär i höjd med Dirty Deeds. Tar nu norrgående här precis in till Dirty Deeds. Har ni visat på H1? Ja, jag måste hitta en uppgång här. Jag vet, ja, här. Ja, tar jag upp på vanliga vägarna. De rör sig nu mot Dirty Deeds-korsningen. Enheten kommer möta. Ja, visuell. Våken norrut vid mot bergarna. Ja, jag är på en motväg. Det ska inte vara. Ja, fortsätter norrgående längs med bergen så på precis här vid motellet snart. Västlig riktning mot motellet. Södergående mot sjukhuset. Rättelse, fortsätter västgående. De tar igenom ekonomiken. Och stanna till. Var beredd. Ja, pass på. De kliver ut. Försök att skjuta däck. Vad kör de? De körde ut. Ut. Rakt ut. Mot Telegatan. Ja, vi har visat västgående mot kyrkan. Status på kollegor. Det är okej. Okej, funkar på framme däcka som rullar mot ekonomen. Ja, då måste vi nog nästan bryta där, Björke. Parkvall är med.
Ja, gör ett snabbt pitstopp på mekonomen här. Och... det är taget. Hitta en annan enhet i samband, fort som fan. Ja, sist vi kollade för 5 minuter sedan så stämplade vår enda i samband. Taget. Ja, det enda vi har det är en aspirant där ensam. Ja, men sätt han i en bil över då. Okej. Han måste ju fan lära sig. Vad är HVT-an kontakt där, aspirant i ljuset? Ja. Fortsatt norrgående längs färgglada garaget. Ja, rör oss mot mekonomen. Aspiranterna hade inte tillgång till fordon, så vi får avvakta med det. Har ni påbörjat hjälp där borta? Kom. Det har vi på alldeles strax i hjälpen med att fixa däck. Ja, akta dig nu Björke. Det här känns lurt. Ja, jag ser inte dem som stannar. Ja, de har mitt däck också. Ja. Och att den kommer sköta ett efterfölje på egen hand så gott vi kan. Har dragit. Stämmer. Fortsatt östgående mot Maze Bank. Maze Bank här som kan ha något. Rör sig östgående mot Maze Bank Arena. Mot hamnen nästan. Det är taget. Jag har kört till ekonomen, fixat däcket. Gör så gott du kan. De har stannat här vid Maze Bank Arena under en bro. Ja, det är taget. De försöker beskjuta hovet där. De är på fot igen. Ja. Förstärkningsvapen är beviljat att de skjuter med såna mot oss. Ja, ah, helvete. Ja. Ah. Ja, ah, det är bara att hojta till när vi har positionsuppdatering. Ja, vi är klara nu och kommer börja rulla. Pass på, det är förstärkningsvapen som de har, så var försiktiga. Vi befinner oss nu söderut. På väg mot flygplatsen. Power i tjänst. Behövs det fullkun. Så in i helvete. Radiobil. Jag vill att du plockar upp Jarko där. Som befinner sig på station. Ja, det är tåget. Var vi på läge? Vilka är vi i stacken? Vi har 3 personer som vi jagar. Hallå. I en Sand King. Behöver en ny fjäll. 2 personer beväpnade. Ja, en beväpnad med höghastighetsvapen. Ja, däck på den också vore det bra. Ta av skott, ja, men det ska vi lösa. Det är ingen fara. Ja, vad bra. Var befinner de sig i Rådestan? Positionen där, tack. Och till H1 har vi visuella. Vi misstänker att de körde in i parkeringshuset här nere vid flygplatsen. Vi kommer söka av lite. Hej, Erik på land! Vadå? Zero cash.
Ja jävlar hörni. Och jävla jakt. Vilken jävla jakt alltså. Ja, de befinner sig i parkeringshuset direkt till vänster på andra våningen. De har stannat och akta er. Stå still. Första våningen där rätt och slett. Ja, alltså skjuter de, då måste ni besvara elden alltså. Det innebär att alltså den som sitter i passagerarsätet är alltid redo med bältet och slänger upp och skydd bakom bilen. De kommer ut igen. De lämnar parkeringshuset. In i bilen, in i bilen. Du, vi gjorde det tidigare. Svar ja. Vi behöver allt vi kan få. Helst radiobilar. Vi befinner oss nu i en jakt på 3 personer i samma fordon. 2 beväpnade, 1 med höghastighetsvapen. Vi misstänker att alla är beväpnade nu. Jag rör sig nu norrgående tillbaka mot Maze Bank Arena. Köpte en Thrustmaster T300. Jaha. Ja, men det är lugnt, det vet du. Rör oss fortfarande nordöstgående mot Maze Bank här. Man får hjälpa oss åt. Bakom mot gettot. Ja. Hej Bjocke. Hej, hej. Det funkar du... nu. Ja, jajamän Bjocke, det är bara att tuta och köra. Ja, jag ska inte missbruka sin Maze Bank parkeringen. Men Bjocke, gillar du pasta Alfredo? Nej, fy fan. Passerar ut. Det är nyss nekande. Rör oss nu västgående mot skroten ungefär. Vad drar? Ja, hej. Vad vill du? Hallå? Ja, hej. Nej, lägg på ringen för mig. Nej, jag kan inte ringa den. Jag är parkvärd med i matchen nu. Johansson är en T5. Bort bös. Position. Norrgående, passerar bullen till detta nu. Mot gamla sjukhuset i Girl Street. Ja. Det är en sänkning vi jagar där, Johansson. Du frågar, mår bra, Jan. Jag försöker blockera av lite grann det gamla sjukhuset. Det mår bara fint. Fortsatt östgående mot Dirty Deep. Ja, så jag är mitt uppe i ett polisarbete. Ja, Duke, jag tänkte bara säga att jag avsker, jag drar nu. Vadå? Jag avsker då. Nej, du är avstängd. Ja. Ja, det är jag inte jag som ligger bakom dig, Kettelund. Men nej, du, jävla skit, det är 5 dygn. Vera har satt kliv i hals på mig, hon fick inte fängelse. Ja, men vad fan är det jävla skit? Jag kör västgående mot polisstationen. Jag vet inte, Erik. Ja, nej, stannar vid bron. Riktigt. Ja, lugn, jag blir skjuten. Alla sitter kvar i fordonet. Ingen har klivit ur. De verkar ha krockat lätt. Ja, jag är uppe på bron här. De rör sig nu. Fortsatt västgående mot polisstationen. Är det över bron, frågas? De är på väg. De är på väg. De rör sig nu fortsatt västgående. Passerar polisstationen tar södgående mot Kenneth Motorcycle. Ja, vad vi kan identifiera nu så är det bara 2 personer i bilen där. Ej information om vart den tredje kan befinna sig. De rör sig mot strippklubben nu vid bensinmackan. Vart kan han ha klivit ur? Misstänker någonstans där vid skrädderiet, vid bergen. Parkvall söker där så länge jag kollar lite snabbt. Norrgående, Starks. Jag tänker att det kan ha varit föraren som har fått huvudvärk där. Det är taget. Rör sig nu södergående mot skroten. Ja, ah, okej. Okay. Fortsätt östgående mot bullen. Så, om man kraschade så är det okej. Om någon kraschar så är det okej. Vi kommer möta enheten där. Egentligen borde ju scenariot pausa då borta där. Så att... Norrgående mot Starks. Egentligen borde de ju stannat. Eller ja, så borde vi väntat. Men det gör det. De kör vidare så att vi kör vidare då. Östergående mot torget. På med blåljusen för helvete. Och sirener. Herregud. Då rör jag sig tillbaka mot din position, Björka, där du sökte. Jag passerar en östgående vid polisstationen. Ja, ligg lite passivt efter här och se vad som händer. Rör sig ner nu. Passerat bron vid skrädderiet. Ja, håll avstånd här. Det är flera bilar. Stanna till. Det är en person som hoppar in. Ja. Kör vi, alltså passivt betyder inte 3 meter bakom era jävla idioter i Saaben.
fortsatt norrgående. Fan, var det där? 2-2-1-a, håller vi sönder. Lyssna på vad jag säger. Det är för er skull. Fortsatt västgående mot motellet. Ta södergående mot sjukhuset. Södergående mot sjukhuset. Jo, passerar vid torget nu, Skåne. Ja, akta Erik på landet. Han gick och deppade där. Det skjuts här nu. Så har norrgående vid Agneta. Tar södergående mot torget igen. Stannar till vid torget nästan. Sakta in. Stannar till. En person som befinner sig utanför. Jag vet inte vad det som sker nu. Ja, den personen blir hotad. Ja, det är bara ut och rikta vapen nu. De kommer hoppa in i bilen igen med största sannolikhet. Okej, spärra av korsningen. Jag tar andra sidan. Ja, omringa de här nu. Omringa, dela upp det. Kjelle, stått på dig. Är det på land det där? Sa jag. De skjuter från bilen. Det är som att skjuta just nu i vissen för Malkida. Så de siktar på och skådar det. Stadet ja. På Johansson, Kjelle. På landet har det väldigt dåligt liv just nu. Hur fan vad roligt. Polismyndigheten. Det är Göran Eversson. Ja, hej då. Ja, de skjuter. Ah, fan. Kör efter, era jävla idioter. Herregud alltså. Passerar ut genom tunneln. Det är OK genom tunneln. Fortsätter på tågspåret. Ah, fan. Inte kanalerna. Vad fan är det här? Han ska ut med. Oj, han har fan barn. Skjuter ett halv gånger från bilen. Ja, det är spring. Ja, Polander försöker inleda en förhandling här via telefon. De har gett honom tillgång till att ringa, så han kommer kontakta dig i Björkare. Ja, parkväll. Ja, jag ska ringa och säga att de har mig då. Ja, vi vet att de har dig. Ja, de vet att de har mig, säger han. Var försiktig som leder in i det här tågspåret. Håll bra avstånd, vi kommer täcka andra hålet. Det finns bara två utgångar. Vänta, Björkare, förlåt. Jag dör nu, säger de. Nej, fråga vad de vill ha. Vad vill ni ha? Vad vill ni ha? Var försiktiga när ni närmar er tunneln där. Tänk på det. Va? Lämna oss i fred. Vart undan, säger jo, de. Men då får de ju släppa dig. Ja, då får ni släppa mig, säger bjuckarna. Genom tunneln. Så någon måste stanna kvar där alltid vid den mynningen södra. Ja, om inte ni följer efter dem. Då släpper de mig, säger de. Ja, släpp först alltså. Ja, släpp mig först. Släpp mig först, säger bjucka. Passerar upp nu norrgående längs med östra leden. Då ska ni backa av, säger den här bilen. Okej. Och vart vill bilar, alltså, vart tar vi tredje? Det här behöver ju ske någonstans, va? Vart ska den här lämningen ske? Nej, det ska du inte fråga. Det ska vi bestämma, va? Jaha, men du frågar ju mig, brukar. Ja, nej. Det här ska ske. Okej. Har vi någon koll på vad som skedde med Kjelle Johansson där? Vänta, nu pratar ni samtidigt. Ja. Vad sa ni i bilen här? Det här ska ske fotbollsplanen. Nej, fotbollsplanen ska nog åka till. Vid Bridge Street i Nej, det kommer inte att fråga sig de här bilarna. De säger att en bil ska följa efter. Och jag ska gå över till den bilen, sa de här.
Jaha, okej. Vart vill de att det här ska ske? Helikoptern ska inte följa efter. Vart vill att det här ska ske då? Ja, när en bil börjar följa efter den här bilen, då kommer det ske. Men en helikopter får inte följa efter. Okej, vad har vi för garanti att de inte kommer skjuta våra bilar eller dig? Nej, vad har Bjucka för garanti att ni inte kommer skjuta mig eller bilen som följer efter? Så misstänker att vi har en skadad kollega någonstans. Han befann sig i T5 med bussen. Ett årskort på Donken. På torget där kom. Helvete, nu var det svårt. Nej, det är ingen garanti, men det är någonting du får göra. Jag vill att ni håller säkert efterföljning. Vi måste försöka våra skadade kollegor. Vi kan tänka oss att utföra det här i ett parkeringshus. Polisen kan tänka sig utföra det här i ett parkeringshus, säger de. Nej, aldrig. Det kommer inte ske, säger de här Bjucka. Okej, vart är ni nu? Vart vi är just nu? Ja. Ni ligger ju bakom bilen. Position på följet nu. Jag är inte där. Fortsätta i norrgående på järnvägsspår. Ja, vi åker på någon järnväg här. Ja, okej. Ja, vi fick precis bekräftat att vi har en skjuten kollega. Bjucka, nu blir de arga. Jag ser att ni ska göra det. Ni har ju två bilar efter oss. Ja, just det. Men då, säg åt dem, okej, vi gör så här. Oh ja, nu har de en... Lägger lite Uzi bakom, de är beredda, vi kan få. Nej, Erik här. De har en Uzi mot huvud här nu. Ja, de har en Uzi mot Eriks huvud nu då. Vi behöver göra som så att en bil kommer få stanna på position. Gör så här, kör av från spåret, kör motorvägen, fortsätt norrut. Ja. Kör av spår och kör tyst, mot Erik. Jaha, men du får säga till vad jag ska säga. Jag pratar inte med poliserna nu, va? Ja, men säg det då. Ja. En bil kommer... Okej, Erik, det här är till poliserna. En bil kommer få köra förbi utan räckhåll. En bil stannar efter. Erik, säg åt dem att stanna om 5 sekunder. Så avviker polisen bakom. Om ni stannar nu så kommer de göra det här nu. Okej, stanna nu den enda bilen om som är kvar. Om ni stannar här... Stanna nu. En polisbil som är bakom stannar. Stanna här så kommer den här ske nu. Vi ska stanna nu. En bil ska dra. De fortsätter köra efter. Eller hör ni dåligt eller? Jag ringer tillbaka. Jag stannar här. Ja. Har de stannat nu då? Alltså vi har åkt ifrån. Ja, alltså kör efter. Alltså ni ska göra ett jävla byte. Ni är dumma i huvudet. Ja. Nu har de lämnat mig på järnvägen. Okej, kör efter allt ni har. Kör efter allt ni har. Erik är på järnvägen. Kör efter. Är helikoptern kvar? Vi har Erik. Ja, bra. Kör efter för helvete. Tappar de inte nu? Ja, nu är vi så helt avbok. Va? Jag har Erik på land i bilen. Ja, vi vet. Inga visuella just nu. Ja, de har ju kört där. Så det är bara att fortsätta. Var är H1 kom? Var är H1? Ja, vi har bekräftat nu att Kjell Johansson är säkert förvar. Vi var tvungna att ansluta på det. Position nu, kom. Ja, de är borta. Jaha. Ja, vi söker efter dem nu här. Enheten som skulle köra om där då, hur fan gick det? Vi hade bockat på tågspåret och... Ja, tack. Visuell Erik såg bilen som åker Norco på motorväga. Vi tänker var denna bilen är frågan. Ja, H1 söker längs med motorvägarna här vid Sande. Vi är ungefär fängelsen. Ja. Visuell på bilen med ett baklyse. Stämmer överens, visuellt på bilen norrgående vid Grapeside. Första avfarten in till Grapeside. Ja, tur. Åter på väg. Ta höga och höger ytterligare mot Human Lab. Åker på väga mot Human Lab. Åter visuellt, håll avstånd. H1 kör förväg, kolla båtar, kolla situationen.
Vi har sökt ända vägen fram till garaget i Human Labs här. Inget beställt än så länge. Inga båtar i sikte heller kom. Nej. Box in ett av Erik om där i bilen. Ska vi avbryta och sätta av var någonstans kan. Ja, sen det är polisstation kan ju... Om inte ni någon annanstans. Vårdcentralen okay, kan vara bra ändå. Jag fortsätter mot garaget för information. De kör in i garaget nu. Ja. Har det garaget några utgång här? Endast en utgång som kräver någon sorts dykarutrustning. Det är ett kanalsystem som leder ut i havet där. Ja, jag... Jag tycker att vi låser in de här jävlarna och sen så får vi försöka upprätta någon sorts förhandling. Vi blir ju stakematta utanför portarna, kan jag? Status på kollegor som krockar där borta. Jag är okej. Ja, men det är bra. Fan, inte spela skada på någon jävla bugg, alltså. Landa och hämta mig. Ja, men det är taget. Per, jag, vi har då öppnat upp och sett in var fornet är lämnat där vi ser inga i byggnaden och råvaktar. Nu är det inte skadad, Buka. Nej. Boxenhet har släppt på landet. Vart behövs vi kan? Vi är Human Labs garaget där. Det är taget, rör oss baken. Agera på marken, Buka. Ja, jag ska repa ner mig själv nu. Ja, är ni beredda? Som sagt, de är i kvalitetsområdet, men någonstans inne i byggnaden. Ja, okej, nu kör vi. Jävlar, vad... Fan. Du måste ju hovra still för helvete nästa gång. Ja, men det är ju tungt. Det är väl för fan inte... Bra, då går vi in. HL stannar vid vattnet. Vi andra går in. Ja, vi kommer lägga oss ungefär vid stoppet här vid kanalen. Så. Bra, är ni två helikoptern kan ju någon vara och bada. Då går vi in. Ta mycket mark snabbt här nu, men säkra samtidigt. Bocka vänster. Ja, jag har rökis där i helikoptern, Buka, om du vill ha. Det är okej. Inga lampor. Vart är badkaret? Gå. Förbindelse från. Fem.
Ja, hur går söket där? Vi jobbar oss fram. Har ni någon som är i vattnet? Nej, ingenting har vi sett vid vattnet. Okej, ta höjd och håll koll på stränderna. Var jävligt noga. Har du dykutrustning, Per? Nej. Men det är taget. Och jävla stora i den här jävla byggnaden, fan. Ja, vi kan åka ner här. Har vi säkert alla rummen? Jo, okej, just nu. Gå först. Gå fram. Du som inte har någon väst behöver ju inte gå fram först. Har du ingen väst på dig? Jag undrar. Sikta inte på mig, är du snäll. Tack. Jag siktar inte på dig. Gjorde du visst. Du riktar personen rakt mot mig. Nej, jag gjorde inte det. Börja inte käfta här inne. Nej, jag gjorde inte det. Jävel. Men bete dig. Ingenting i vattnet än du, så länge. Om du ska vara med på sånt där. Då har du käften och rätt in i ledet. Nej, inte om du håller på att otrevlig hela tiden. Okej, bra. Du går ut. Andra hållet. Varsågod. Ja, absolut. Bra. Det är ingen båt eller någonting. Antingen som har dykt flera kilometer under vattenytan. Men det är svårt att tro på. Ja. Det är bara att lägga ifrån er telefonen och hoppa i och simma en liten bit. Uh-huh. Om ni har... Eller har ni... Vattentäta telefonen så går det ju bra att titta lite. Inte för långt. Ska jag inte simma, brukar det. Jag håller här. Ja, så det tänkte jag. Hoppa i. Ja, vi har två i vattnet härifrån, bara kollar. Två aspiranter är på väg ut efter dåligt beteende också. Klar slut. Aspiranter som är på väg ut. Ni söker på vägen ut. Slut. Alla rummen kom. Ja, alla rummen kom. Vi håller på att söka av stränderna just nu i närliggande område. Se. Bra. De kan fortfarande vara kvar här inne. Alltså, så kolla varenda jävla vrå. Alltså. Ja, håll ihop nu aspiranterna som är där inne. Jag hör skott. Jag hör skott. Status. Här är på väg med insats fullmunderad. Jag hör skott. Aspirant, har vi kontakt? Larsson tillbaka. Dykare kom tillbaka. Jag misstänker att de är kvar där, att vi har sprungit förbi dem, va? Jag funderar på om vi ska landa på taket, toaletten på Human Labs och bara hålla utgången här. Gör det. Ja, de är kvar. Jag hörde skott någonstans. Vi har sprungit förbi dem. Dykare behöver att ni kommer tillbaks. Pelle från Parkvall kom. Om ni alla jävlar ner. De har sprungit ut nu, då befinner sig vi polisbilarna. Ja. Tillkall ambulans, jag misstänker två skottskadade kollegor. Ja, hör skott. Johansson är tillbaka. Jag är på sjukan, informerar. Och som hoppar in i polisbilen. De kör in i Human Labs.
Är de inne i Human Lab? De flyr i en Amarok i detta nu. Jag måste hitta kollegorna här inne. Kör de därifrån platsen nu, kom. Svar ja. De kommer snart närma sig S-kurvan. Ja. Jag kan ta av däcken om ni vill. Svar ja. Tillkalla ambulans. Misstänker minst två skottskadade kollegor här inne någonstans. Ambulans är tillkallad. Tack för det, jag letar. De flög åt helvete uppe i bergen efter punktering. Bra, släpp inte dem nu ni som är ute. Helikopter behöver stans nu. H1 vakar över platsen. Ja, de står still, de är på rull. Vad fan är den alltså? Rör sig södergående. Är samtliga i bilen? Bedömt ja. Jag har inte kollat av platsen. Jag åker efter bilen. Enligt medpassageraren i H1 så kunde vi också iaktta tre personer i formen. Taget. Jag har inte påträffat kollegorna än. Hur är bedömningen inne där på Human Labs? Är det säkert för sjukvårdare att gå in? Nej. Det är taget. Amarokken rör sig södergående mot city. Passerar fängelse precis. Jag ligger bakom cirka 300 meter. Pelle, var är ni kom? Så vet jag vet så kunde jag tolka att det är Bocksten och Evelina Falk som du hade med dig där inne, Bjuka. Du får gärna bekräfta om det stämmer. Det var två stycken som jag skickade ut. Jag misstänker att det är dem. Jag har inte sett dem här inne. Jag är framme vid deras bil nu. Alltså. Jag hörde skott bara i byggnaden. Jag har inte hittat dem. Kom. Det finns vissa sidorum där, vet jag. Jag vet inte om de är sökta. Invänta mig, Bjuken, så kommer jag hjälpa dig i ett genomsök. Ja. Bra. Jag misstänker också att vi har två stycken som har drunknat. Ja, det är uppfattat. De poliser som skulle söka. Jag är ute nu. Säger du att de hoppade ner i vattnet och försökte söka utan dykutrustning? Jag sa att de skulle simma ner en liten bit och titta in i röret. Ja. Det var en bra bedömning av... Ja, men som sagt, jag kan ju inte se... Vi, alltså... Nej, men vi kör upp det. De rör sig... De har stannat under bron här. Pass på. Ja, okay. Kom, du springer ner mot kanalen så. Vi försöker kolla. Ja, vi ser att de springer mot skaderiet i gränden här. Vi försöker genomskjuta så södergående vid skaderiet. De springer igen. Vad gör det blint liksom så här. Ja. Simma ner en bit och kolla. Nej, vi simmar i mot kanalen här. Fuck, brukar tåla. Det är inget ödgående. Det är bland det bästa någonsin alltså. Det är två. Har samtliga vapen här kommer det? En som har vapen? Ja, alla har vapen. De springer över kanalen nu mot polisstationen. Ja, jag kör deras gamla skrothög till bil här för att hämta min helvete. Det gör jag inte alls. Jag måste ha kontinuerlig position på vart de är. Ja, in och sök rummen. Jag hittar inte där inne. Vänta, det verkar som... Ja, vart då? De kommer nu få... Nu har vi fått visuellt. Det var nämligen två andra individer som var på den här platsen också. Så totalt fem hade vi visuellt på. Nu ser vi en grupp av tre personer som springer tvärs över kanalen. Mot Agneta. Johan som går in i Human Labs. Kan bekräfta vi kommer införa en ny medalj.
som heter Bjuckas lojalitetsmedalj. Alla de som har frivilligt blivit medvetslösa för att för... Svar ja, då springer vi tågen här, övergivna tågen vid busstationen. De är det är så jävla bra, är det? Det är så jävla bra. Vad springer de mot? De springer västgående in mot busstationen här mot Chinatown. Ja, hej, det är bara att köra på. Det är ingenting att se här. Vem är det som är vid... Ja, det är du. De vänder. Ja, jag uppfattar. Jag springer efter. Ja, vad jävla försiktigt. Kontinuerligt uppdatering hela jävla tiden. Ja, de springer nu norrgående här. Allihop med en grupp. En kåk till din höger nu. Springer fortfarande norrgående. Precis under H1. Jag kan inte följa efter under här. Akta, de är cirka 50 meter framför dig nu. Rakt framför dig. De simmade rakt in i sin egna drunkningsolycka. Med under bron, så var försiktig. Jag har ingen visuell. Det är bland... Alltså, om inte det där är liksom värdiga krigare för en fin medalj. De gömmer sig i en kant här. De försöker klättra på östra motorvägen. Ja, Per, var jävligt försiktig. Grejen är att de som blev utskickade, Nej, de fick faktiskt en order att söka på vägen tillbaks. Nu är alla tre på motorvägen. Krossar motorvägen västgående. Jag springer bakom. Man håller ut. Han, mannen längst bak, han håller ut. Skulle nästan bekämpa dem. Jag bekämpar dem. Det gör ett avgörande själv. Vänder dem och försöker skjuta, så kör. Akta, de kommer möta dig nu. De riktar vapen mot H1. De kommer springa upp där mot avfasen. Ja, mot trädet. De är vid trädet. Ja, jag måste uppdatera hela tiden. De klättrar upp, de fortsätter springa mot verkstaden AB. De springer mot verkstaden, över gräsplattan här. Under H1, exakt nu. Ser de. Och du har ingen skydd där, så pass på. Ja, jag tar hjälp av det. Nej, jag kommer dumpa en trasig polisbil vid bergen. Behöver att den boxeras och lagas. Absolut, ja. Vi styr upp det. Ja, jättebra. De kan ni komma på en gång? Ja, vem ska sätta som referens där? Bjuka på här ikväll. Ja, men det ordnar vi, Bjuka. Täck bara utgången. Hej. Vi kommer landa H1 på taket här. Men det är nog bättre om ni har koll. Jag tror att det är bättre att vi är tre på marken istället för två i luft. Ja, det är uppfattat. Jag befinner mig på taket på verkstaden. En bil i verkstaden här. Ja, det är uppfattat. Jag har både rökarna och samtorgat med mig. Jag vill att du tar... De har en gisslan. Två poliser skjuter. Bil åker. Dokumentera bildbevis och så. Bildbevis behöver vi. Vi behöver upprätta en anmälan kring det här. Vi vet att Carl Flink är med om det. Dokumentera bildbevisen och ta kulor och så. Källa också när ambulans är där. Ja, jag har tagit kort. Vart de låg utstånd kulor. Bra. Förtur. Bilarna som åker ifrån är bekräftat om männen. Parkvall är bärgare nu. Jag menar att vi skulle ha helikoptern i luften. Ja, det var mitt felkopp. Det tog på mig. En röd drafter såg att en svart liknande sportbil har lossat. Positionen senast kom. Vi tappade dem senast norrgående. Vi får ta lite vittnesmål från verkstaden. Men de ska ha tagit två fordon från verkstaden här, enligt Ingmar. Taget. Vi behöver regplåta på de bilarna och signalement. Ena var en Jester RR och en annan var en 8F Drafter där. Vi ska höra vem som är gisslan. Ja, färg.
Röd dräter, svart jätte. Taget. Bjuka söker norrut, La Fuente Blanco. Fick vi identitet på gisslan nu? RRG 866. Taget. Jag kör norrut. Mitt åt Rickard Lennart. Gustav. Och den andra? Draften. Och den andra är... Göran Yngve Daniel 764. En svart jätte. Taget. Vi behöver ha någon i samband som kan triangulera Carl Flinkom. Jag har fortfarande inte fattat att de simmade in i sin egen död. Ja, jag inväntar vi till dykare. Vi misstänker våra kollegor. Ja, nu får vi helt enkelt ställa om. Vi måste säkra samtliga kollegor som fortfarande befinner sig där vid Human Labs. Så H1 kommer att assistera vid eventuellt transporter. Två kollegor om omhändertagna av sjukvårdare samt att jag inväntar här för att inväntar dykare för att dyka efter koronerie. Hade vi någon på G där som var dykare? Gästen från sjukvården är på väg att lösa det. Behövs jag på Human Lab kommer ska jag fortsätta söka efter den här fordonen? Sök efter fordon. Uppfattat. Men det är inte gärningsmännen som har droppat av sin telefon, det är kollegor som har droppat av den. Det är deras. Ja. Ja, och deras vadå? Telefon. Gärningsmän eller kollegor? Kollegor. Det är dåligt. Det var innan de simmade in i sin egen drunkningsolycka. Ja, men det är dåligt. Det här är fan årets roligaste alltså. Vi hoppas säkert att fylla för ett och blanka norrgående våta. Fattat. Kommer röra, jag har kollat det råda dinosaurien, kommer åka mot Descender flygplatsen, kolla igen galen där, sen så rör jag mig norrut mot Gracie. Parkvall håller sig runt Outlaws gänglokal. Jag vet inte vilka de andra är, den enda som är känd här är ju att vi misstänker att Carl Fling på grund av på triangulering samt Sven Aronsson har sett med honom tidigare då. Fan, jag är uppe. Södgående. Ja, vi har beställt. Västgående. Röda garaget. Björk i andra sidan. Ta södgående. Arbetsförmedlingen. Jag kommer där. Ta östgående mot torget. Ta det upp. Under bron. Under bron. Mot Svartgropen. Fortsätt norrgående. Öppet i rom. Ja. Kommer ut nu. Tar norrgående. Motorvägen, östra. Uh,
Sivan hänger inte med här. Jag siktar på att de vänder och så förbereder mattor. Uppfattat. Lite längre fram. Dyker på plats på gymmen. Vi fick inget svar på dyker där, Kjellefer. Ja, vi har dyker på plats nu. Ja, bra. Har vi lyckats fiska upp idioten än? Nej, vi ska fiska upp som snart nog, vet du, Marcus. Ta det av mot ja. Rosa dinosaurien. Östgående. Jag är med här. Jag håller ganska bra med avstånd, sen kommer tiden skjuta emot mig. Ja. Se till om de stannar eller dyrt. Ja då. De fortsätter på södergående på östra leden. Det där Per var ju mindre begåvet. Ja. Även stod den här fläckar björk. Borde du veta om någon? Ja, hur fan skulle jag veta det? Jag har ju inte varit där. Jag kommer på din vänster nu. Kör om. Tack. Långt kvar har vi till dem, H1. Det är de här. Ja, här är de. Ja, bra. Tack. Vet vi vem det är i bilen här? Men det är en av de stulna. Ta av nu. Fortsätt södergående på motorvägen. Skott har avlossats. Bedömt det vara samma järnplan som då gick in i bilen första början. Ja, det har tagit. Just det. Ta östergående. Nej, rättet är västergående mot Dirty Deeds här. Fortsätter mot... Nej, stannar till. Stannar till. Svänger av mot kanalerna. Det är någon stannar i kanalen. Svänger in här. Så pass på. Vi kommer stå vid norrgående loppet här. De får ta södergående. Jag är med. Vilket tal har du visuell? Vi har ingen visuell till norra än så länge. Jag fortsätter en bit då. Jag fortsätter in. Nej, då måste de ha tagit södra. Jag är söderut. Ja, då är de där. Ser ingenting, jag kör ut söderut. Åk mot Gästot där. Jag åker mot hamnen. Jag är ute i hamnen. Vi följer tågspåret mot Gästot här och ser om de tog samma väg igen. Kolla det. Ja. De tar kanalerna, samma väg igen. De tar kanalerna vid Maysbank Arena, västgående. Och sladdar dem till om verkligen åt nu. Då gasar de. Helikopterplatsen då, eller? Ja, rör sig mot helikopterplatsen av västgående. Ja. Tar upp nu vid macken vid skroten ungefär. Och fortsätter norrgående mot... I höjd med Götet här. Vi befinner sig under bron, vi har ingen visuellt i nuläget. Ja, Parkvall är nästan där. De stannar till, de springer till fot. Ungefär vid Götet här, vid motorvägarna. De springer mot riktning Bennys, gamla Bennys här. Ja, jag är precis nära den. Jag ser de bilen, bilen tom. De springer vid några trailers här, vid en fastighet. De springer mot bilvägen. Ja, visuell. De är här inne. De är beväpnade. De är under bron. Parkvallsposition. De är här. Jag är direkt efter dem där.
Ja, de jag har dem här. Kommer, kommer. Och pass på nu. En person, de springer över vägen nu. De skjuter mot er. Gott upp. Jag skjuter, besvarar elden. De skjuter på mig här också. De skulle kunna vara i en buske här, jag ser dem. De är fortfarande här någonstans. Tror jag såg en vid Pers Polestar. Ja. Han sträcker upp händerna, han befinner sig vid Pers Polestar. Vart är den? Ja, den befinner sig precis vid gränden. Han springer nu mot Benny. Jag ser en person. Var det två dykare kom? Jag ser en person, han sträcker upp händerna. Jag ser en person här. Ja, var försiktig. Ja. Han kommer fram. Misstänker jag att Per är nere. Ja, jag ser, han bär en person här. Jag rycker fram. Helvete, vad svårt jag springer. De är vid postaren. Jag vet inte vad som händer. Vart är den andra personen? Vi kan ändå se dem vid postaren. Vi har tappat resten. Vart är Per? Vi har ingen visuellt på Per än så länge. Har vi kontakt med Per? Svar nej. Men de försöker nog ta sig in i den här Polestaren. De försöker ta sig in i Polestaren. Det saknas en person här. Han sträcker upp. Han håller på här. Ska skjuta däcken på den? Svar ja. Han siktar på mig här. Ja, vi skjuter däcken. Per ligger kvar där. De sticker mot hamnenhållet. Mot marinan. Det måste vara en kvar alltså. För att de var ju två här. Det var bara en i bilen, va? Vi stannar kvar i området och söker. Vi tar oss på högre höjd och försöker leta. Efter män till fots. Ja, två kollegor upptagna ur vattnet i alla fall. Helvete. Här verkar oskad i alla fall. Han ser ut att ha fått en smäll i huvudet bara. Vet du om det var fler än två dykare kom? Det var två. Tackar för det. Jag punkterar in på min bil då. Så jag kör in Per och sen så kör jag lagen. Ja då, nu ska vi se Elvira. Här har du en jubelidiot som inte har hjälm på sig.